vi är väl ganska lika på många sätt. Lika dåliga förlorare båda två och tycker om att vinna. Men det som skiljer oss lite åt kanske att jag har väl lättare för att prata och föra mig lite grann tycker jag. Men det har förmodligen med åldern att göra också. Det finns ju många tävlingar i alla sammanhang. Ja. Emil? Ja, vi börjar väl inte bråka men man kan bli lite sur ibland. Vi satt och spelade lite Yatzy igår och sådär. Då är farsan lite sur. För du vann? Ja. Ja, han gjorde det den här gången. Ove Molin. Uppe i Gävle blev nummer 21 Ove Molin en ikon och vann den erkänt kräsna publikens kärlek med fart och teknisk briljans. Han slutade spela så sent som 2010. För första gången är han i Ängelholm och hälsar på sin son Emil, nummer 21 Emil Molin. 24 HD ville givetvis träffa far och son tillsammans. Emil fick ta beslutet att ge OK för båda. Jag tycker att det blir upp till honom om vi ska göra någonting. Han har haft med mig att göra så mycket annars. Så att, det är hans hockeyliv som gäller nu och det var mer därför. Hur var det Emil? Är det jobbigt att sitta och snacka med farsan så här eller? Nej, det tycker jag inte. Jag är ganska van med det hemifrån också. Det blev lite speciellt hemma i Gävle som pappa spelade där så länge. Men, så jag är ganska van och det är ingenting som är jobbigt. Har du sett upp till pappa genom åren? Ja, det är klart man har gjort det. Ja, så har det alltid varit. Hur ser ni på det ni har gemensamt och det ni inte har gemensamt? Ja, jag börjar eller? Ja, det är oundvikligt att säga något annat än att jag var ju en ganska liten rappspelare och Emil är ju betydligt mycket större och har mera kilon att släpa på också. Kan ju därefter inte se ut som jag gjorde i och med att jag var 1,75 lång och höll mig undan från allt och alla, men det som är lika det är ju spelsinnet skulle jag säga. Vi tänker ishockey relativt lika, har väl fört ner mina tankar och idéer ända sedan han var liten, så att det är väl kanske det som är mest likt. Är det något du kan lägga till där eller dra bort eller? Ja, nej, men det är väl bra beskrivet. Det är väl båda har väl ganska bra teknik och tänker och är ganska lika. Sen är jag lite större och kanske lite trögare, var lite mindre och rappar. Vem minns inte smurfkedjan med Ove Molin, Peter Larsson och Anders Gossi i början av 90-talet? Små irrationella spelare som var högst bidragande till att det blev SM-guld 1993. Ove har ytterligare ett SM-guld och ett VM-brons på meritlistan. Och eftersom Emil varit med i omklädningsrummet typ hela livet är det rätt självklart att det finns en sanning i devisen "den man umgås med blir man lik". Jag tänker till exempel direkt på Emils Ove-straff nyligen mot Djurgården. Ja, jag har gjort den några gånger i junioråldern också. Och vet att den funkar ibland och den är inte så jättesvår och avancerad att göra. Så. Tekniken är faktiskt också Emils grej, blir jag upplyst. Det har varit det en gång i tiden tycker jag, i alla fall i junioråldern. Och sen har jag väl tappat det lite grann på vägen och ska försöka hitta tillbaka det lite grann faktiskt. Så det ligger lite grann i. Ju mera A-lagsspel det har blivit för han, ju kanske lite längre ifrån det vanliga spelet har det blivit för han. För att när han var lite yngre så stod han för mycket tekniska detaljer och så vidare. Så att det finns där. Det är upp till Emil att jobba fram det igen bara. Vill du se mer av det, Ove? Ja, det kan jag väl säga. Det är väl någonting som vi pratar om, Emil och jag, om när vi pratar ishockey. Men samtidigt vet jag också vad alla de här trixerna man höll på med, hur mycket det var som hängde på självförtroende också. Det var otroligt mycket. Alltså har du ett bra självförtroende och du börjar våga göra saker så då kommer det. Man kan tänka sig att det är speciellt att växa upp när ens farsa är en känd hockeyprofil, inte minst i Gävle. Det var väl efter ett tag när man själv började komma till Brynäs, man började komma upp i åren när man blev 15, 16, 17 och man spelade juniorerna och då var det lite speciellt men bara roligt. Ove då, när du såg att Emil satsade på hockey, det var inte svårt för dig att stötta honom i det? Nej, det är det väl inte. Jag har fått vara med om fantastiskt mycket roligt under
min karriär som hockeyspelare, så att, men samtidigt vet jag ju vad man går igenom också. Det är en väldigt lång väg i ungdomsåren och junioråren, så att ja, det är klart att jag undrar den och hoppas att han skulle kunna få gå samma väg som en annan, för det är få förunnat. Har det varit mycket att ha tjatat på honom och varit en sån här riktig, rätta till det där och gör så här istället? Nej, det hoppas jag inte att jag var. Kanske tjata vill jag inte, de orden vill jag inte säga. Men däremot så, i och med att jag har jobbat med det efter jag slutade också lite grann som tränare, så att, då har jag fått haft med honom att göra också. Så att, det har varit lite svårt ibland att vara pappa och tränare. Men för att, ibland är det tränaren som pratar och ibland är det pappan som pratar. Hur mycket sånt har du fått genom åren? Råd och tips? Ja, det får man ju nästan dagligen. Så det är... För många. Nej, jag tycker det bara har varit bra under åren att man får råd och tips. Det har inte varit den här personen som står och hetsar upp en och tjatar. Det är mer liksom... Och det har varit skönt kanske? Ja, jag tycker det har bara varit bra. 20-årige Emil Molin lämnade Brynäs i höstas för att fortsätta hockeykarriären i Rögle. Jag hade känt att jag fastnade lite i Brynäs och ville komma därifrån, och då var Rögle ett jättebra alternativ, så nu är jag jätteglad att jag är här. Hur ser du på framtiden? Nu är du här i Rögle den här säsongen. Hur tänker du? Ja, antingen så får jag se om jag åker över till USA nästa år, eller så kan jag bli kvar här. Jag vet faktiskt inte, jag ska ta alla de detaljerna efter säsongen, men jag trivs bra här än så länge, och det är klart att det är intressant att vara kvar. Så. Har ni inlett diskussioner om nästa säsong? Nej, det har vi inte gjort. Som sagt, jag tänker ta allt sånt efter säsongen. Nu ska jag spela så bra jag kan här de sista matcherna, och förhoppningsvis så ska det gå så långt som möjligt, och så tar jag det efter säsongen. Men du kan tänka dig att vara kvar? Ja, absolut. Vad tror du om hans framtid? Han kommer att ta kliv åt rätt håll för varje dag som går här nere, och han har jättebra förutsättningar med bra tränare och många unga killar runt omkring sig som vill framåt, så att det är en jättebra miljö för honom att vara i.